Hur är det? Tja, gå hem och kolla vad ditt uppdrag är. Vi har nytt. Vad fan kommer vi på till? MSN. Kan inte logga in på MSN någon gång så jag kan få se uppdrag av vad fan. Åh, nu kommer han in. Tja. Jag tog en kaffe innan jag loggade in på MSN. Ditt uppdrag är att döda kissikatten. Jag förstår upp det. Tack, hej. Hej, Mr. Bombastic. Hej, Kissemisse. Hej, Kissemisse. Vi möts igen. Stod du bakom mig? Okej. Hej, vad? Där är Mia. Jag vet inte, där. Helt borta. Vänta. Chefen! Uppdraget. Chefen!